plats nummer... Jack på plats nummer 5 och Tord på plats nummer 7. Yes. Är båda effekterna redo? Ja. Hälsa på er motståndare. Och nu kommando, lägga! Första insatsen till Torbjörn. Är båda effekterna redo? Ja. Och nu kommando, lägga! Vad blev det där? Ja, det gick ner. Ja, det gick ner i hakan träffade där. Men det var okej. Det var gott. Vad har du träffat? Jag vet inte, det är någonting här. Det tog lite stopp med, jag tror det var en tröttgörelse. Det var någonting du sa på. Ja, jag är osäker, vi kör nästan också. Okej, då är det alltså typ 1-1 då. Ja. Eller nej, det räcker faktiskt. Det är bra. Vi ska dra någon dubbla. Tryggt. Så eventuellt den sista matchen. Båda effekterna är redo. Ja. Och nu kommando, lägga! Tog det nu? Ja. Du vill också träffa? Nej. Det där var bra, det gick inte. Nej. Och så gjorde inte den här vapen då? Nej, det där tyckte jag. Bra. Vill ni fråga om och göra rätt? Ja. Ja. Men den som förmodligen är den sista då. Är båda effekterna redo? Ja. Och nu kommando, lägga! Vinnare Torbjörn, så där man går upp på plats nummer 5.